Ingen åtgärd. Svårbedömd match här för Jonas Eriksson i många situationer. Ja, det är som inte kan med i här. Här öppnar det upp sig. Och friläge för Dahlberg i mål! Mikael Dahlberg ser ut att rädda Helsingborg till kval. Mot HBK. Med 5 minuter kvar så gör han 2-0 för Helsingborg. Nu blir det väldigt svårt för J Södra att ta sig tillbaka in i den här matchen målmässigt. Och vilken revansch för Mikael Dahlberg efter den där svagt slagna straffen. Det var ett snabbt anfall av HIF som Mikael Dahlberg avslutar. Helt perfekt den här gången. Ja, och återigen vänsterkanten Adam Eriksson som löper och får en fin boll av VD. Mellan in och back, ut och back. Och sen är det snett bakåt och iskallt avslut. Och det är det just som försvararna löper mot eget mål. Då är det ofta bra att lägga den snett.